här är nyheter från VK på 100 sekunder. Nu har den nya trenden beer shakes kommit till Umeå. Det handlar alltså om glassdrinkar på öl. Det är personalen på Tapas som experimenterat fram olika varianter. Vad sägs till exempel om en stout med pekannötter, choklad och vaniljglass? I inslaget får du se hur man gör en sån. Idag blev det klart att Lennart Holmlund tar en paus från sina politiska uppdrag i Umeå med anledning av de uppmärksammade rasistiska kommentarerna om romer. Under pausen ska Holmlund bland annat möta de romer som bor i läger här i Umeå och de organisationer som arbetar med att hjälpa romer här. Och det välkomnas under förutsättningen att han faktiskt anstränger sig för att hjälpa. Kommer man ner och vill kavla upp ärmarna sida vid sida med oss så är man absolut välkommen. Det är det han säger att han vill göra, och det är väl någonstans i det arbetet som själva tyngden i ursäkten kommer att ligga. Björklöven släppte in 3 mål på 39 sekunder mot Almtuna borta på torsdagskvällen och har nu förlorat 5 matcher i rad. På lördag väntar nykomlingarna Pantern. Det är dags för Löven att lösa krisen och börja vinna. Mer om det i dagens avsnitt av Nedsläpp. Det är som en tidskapsel, Nordmalingshuset som övergavs 1958, och idag ser nästan likadant ut. Häng med in i 50-talshuset i inslaget. Till sist, hetast idag är de älgräddande jägarna i Fredrika som istället för att skjuta räddade de här 3 älgarna upp ur en myr. Mer om det jag tagit upp i VK 100 här idag och längre inslag hittar du på vk.se. Ha en riktigt trevlig helg. Vi ses.